Reglerna för penningtrafiken i ett aktiebolag eller andelslag skiljer sig markant från reglerna för firmor och personbolag. Det här beror på att ekonomin i ett aktiebolag eller ett andelslag måste hållas avskild från ägarens privata ekonomi. I en firma eller ett personbolag kan ägaren ta ut pengar för privat bruk och flytta pengar fram och tillbaka mellan det privata bankkontot och företagets bankkonto. Om ägaren tar ut pengar från bolaget bokförs det som ett privat uttag, och ifall ägaren sätter in pengar i bolaget bokförs det som en privat insättning. I slutändan slås vinsten inom den privata ekonomin och företagets ekonomi ihop i beskattningen, så transaktioner däremellan är tillåtna. Det här gäller alltså firmor, öppna bolag och kommanditbolag. I ett aktiebolag eller andelslag är det däremot olagligt för ägarna att ta ut pengar från företaget på andra sätt än via utbetald lön eller dividend. Och alla transaktioner måste göras på det sätt som dels lagen och dels bolagets stadgar föreskriver. Det är också olagligt att flytta pengar mellan olika bolag, även om det är man själv som äger dem. Pengarna måste tas ut som lön och beskattas innan de kan betalas in till det andra bolaget. I ett aktiebolag eller ett andelslag måste bokföringen vara dubbel, och för varje räkenskapsår ska ett bokslut upprättas. Det finns också regler som är specifika för aktiebolag och andelslag. Vilka är de? Reglerna gällande bokföring i aktiebolag och andelslag är ganska lika som i personbolag. Bokföringen måste alltid vara dubbel, och ett bokslut måste alltid göras en gång i året. På samma sätt fungerar också reglerna om revision. Endast ett aktiebolag med hög omsättning eller med många anställda måste ha en auktoriserad revisor att granska bokslutet. Det som gäller specifikt för aktiebolag och andelslag är att bolagets styrelse ska presentera bokslutet för delägarnas godkännande på bolagsstämman, som är det årliga möte då delägarna samlas. Om delägarna är flera till antalet röstar de om huruvida bokslutet ska godkännas eller förkastas. I aktiebolag har en delägare möjlighet till påverkan i enlighet med antalet aktier i bolaget. Så en enskild delägare som äger majoriteten av aktierna kan i praktiken ensam avgöra om bokslutet godkänns eller inte. I ett andelslag har varje delägare däremot bara en röst, oberoende av hur stor del av bolaget han eller hon äger. I många små aktiebolag eller andelslag är delägarna och styrelsen samma fåtal personer, och då blir bolagsstämman i praktiken enbart ett dokument som undertecknas. En annan regel som gäller specifikt för aktiebolag och andelslag är att bokslutet måste registreras. Vad betyder det? I motsats till firmors och personbolags bokslut måste aktiebolagens och andelslagens bokslut anmälas för registrering i handelsregistret. Det här innebär att ditt bokslut innehållande resultaträkning, balansräkning och tilläggsuppgifter blir offentligt. Vem som helst kan betala en liten avgift och via handelsregistret ta del av en ekonomisk rapport om ditt företag. Regeln gäller alla aktiebolag och andelslag, även om bolaget är väldigt litet och du i praktiken driver det ensam. Bokslutet anmäler man till skattemyndigheterna genom att man fogar det till sin skattedeklaration. Skattemyndigheterna ser då till att bokslutet registreras i handelsregistret. I ett större aktiebolag kan det finnas olika personer på olika positioner.
till exempel en verkställande direktör, styrelsemedlemmar och många delägare. Vem är det som har ansvaret för bokföringens riktighet? Det är styrelsen som ansvarar för all verksamhet inom ett aktiebolag eller ett andelslag, också för företagets penningtrafik, bokföring och bokslut. Ibland består styrelsen av personer som inte äger eller jobbar inom företaget, men det är ändå styrelsens medlemmar som är ansvariga för bokföringen. I praktiken kan den dagliga verksamheten skötas av en verkställande direktör, men också direktörens handlande ligger inom styrelsens ansvarsområde. Det är alltså väldigt viktigt att styrelsen sätter sig in i bolagets ekonomi och med omsorg väljer en verkställande direktör. På bolagsstämman ska delägarna ta ställning till om styrelsen beviljas ansvarsfrihet för året som gått. Det betyder att delägarna ska godkänna det arbete som styrelsen har gjort. Och i det här arbetet ingår även bokföring och bokslut, även om det i praktiken har gjorts av en bokföringsbyrå. I fråga om revision gäller samma regler som för personbolag. Det är alltså enbart då en viss övre gräns för omsättning eller personalstyrka överskrids som det blir obligatoriskt med en revision. Ur ett aktiebolag eller andelslag kan man ta ut pengar endast som beskattningsbar lön eller dividend. Att på annat sätt flytta pengar från bolagets konto är olagligt. Aktiebolag och andelslag måste göra ett bokslut som ska godkännas av bolagets ägare på bolagsstämman. Bokslutet för ett aktiebolag eller ett andelslag måste anmälas till handelsregistret för registrering.